Tjena, tjena. Tack för att ni störde så mycket på min förra video där jag pratade om att vi borde förbjuda hundar och katter inomhus för att folk ska lära sig umgås med människor igen och öppna upp svenskars empatiska förmåga. Bra att ni störde er. Det betyder att ni fortfarande kan känna någonting. Ni kan åtminstone fortfarande bli, om inte ni kan känna kärlek till en annan människa så, eller empati, så kan ni åtminstone irritera er en fortfarande, och ni kan fortfarande skriva också ner era irriterade tankar liksom, vilket ändå är ett tecken på att ni inte har blivit totala byrackor trots ett sällskap av Fido och Misse Pisse liksom. Så. Och så här är det, jag har sett så många killar idag redan. Jag har bara varit avvant i butiken idag. Sett unga killar som pratar bebisspråk med sina pitbulls liksom. Så att jag har nog rätt i det. Och om det är någonting som svenskar är alldeles otroligt dåliga på, så är det att visa någon sorts empatisk förmåga. Liksom känna något annat än ilska och irritation gentemot någon liksom. De är som ett pack med hundar liksom. Som en vargflock. Alla män, de här högre stående funktionerna som empati, vänlighet och så, de är helt satta ur spel. Utan de är ner som en flock fotbollshuliganer liksom. Och som grå sten liksom. Som en grå sten i bröstet har svenskar. De kan inte, det finns ingen värme. De ser ut som grå stenar. De har ett hjärta av grå sten. Och jag... En del av det kan vi ju skylla på att de är umgås för mycket med Misse Pisse och Fido Fido liksom. En annan sak är nog att det här är ett frikyrkligt land liksom. Här är livets ord liksom, bless liksom. Svenska kyrkan och alla förgreningar av det liksom, bibelbälten och skit. Och min erfarenhet är att de mest empatiska, som sämst, de elakaste, ohumanaste människorna jag har träffat på har alla varit frikyrkliga liksom. Det är fan hela den rörelsen går ut på dels att man sätter, har någon frontfigur som man idoliserar, och dels har man Gud då, eller någon annan entitet, och dels så har man totalt liksom tappat liksom, man blir som ett fotbollslag liksom, som man skulle tycka att frireligiösa människor skulle ha liksom kristna värderingar, whatever that is liksom. Satsa på dig själv, verkar livets ord ha som sin grej i alla fall. Nej, istället är man så att man ger sig på folk liksom, som ett jävla huligangäng. Liksom, som ett jävla huligangäng. Liksom, jag har varit med om att, eftersom jag inte själv är kristen, jag är inte med i någon församling, jag har ingen tro. Liksom. Utan jag skulle väl säga att jag är ateist, kanske agnostiker. Men jag är inte ovetande som de här grejerna, jag har tittat på dem rätt mycket. Så att jag har inte det liksom alltid top of mind liksom, i vilken jävla församling folk är, liksom pingstkyrkan, Jehovas vittnen, livets ord och what have you liksom. Det är inte liksom top of mind jämt. Och ibland då så har jag liksom lyckats trampa någon religiös fitta på tårna någonstans. Till exempel i yrkeslivet. För de här jävlarna, de anställer ju bara varandra. Livets ord får ju dessutom en viss del av folks inkomst går till kyrkan. Så de anställer ju bara varandra också. Så att jag har ju hamnat i liksom vargflocken någon gång utan att ha fattat det förrän efteråt liksom. Och då gör de sig av med mig på det mest de hade inte dragit sig för att ha livet av folk. Det var nästan vad som hände mig. De drar sig inte. Och har du på något sätt trampat någon av dem på tårna, så har du hela flocken. De är som jag har hört att man beskriver narcissister här.
liksom gode den här narcissisten, och så har han sina flying monkeys liksom. Det verkar som att narcissister har en förmåga att dras till sekter som Livets Ord och sånt här, där framgång anses vara ett tecken på att Gud älskar dig liksom, och där pengar och sånt går, liksom räknas som att du är en bra kristen liksom. Så att då, när man har lyckats trampa någon liten Livets Ordare och Jehovas vittne någonstans på kuken, så då har man hela flocken på sig, och det har hänt mig. Och det är fan inte okej. Det är som ett flock med vilddjur, som ett flock med lägre stående hundar liksom. Så beter inte människor sig, utan kärlek ska väl ändå gälla dem som inte bara betalar 20% av sin inkomst till dig liksom. Men det gäller inte fri religiösa människors empati går inte egentligen mycket längre än så här långt utanför näsan. På grund av de sociala koderna i deras församlingar så måste de hålla sig väl med de andra i församlingen, men egentligen så hatar de människor överlag och skulle gå över lik. Liksom, jag tycker att om det är några människor som går över lik, så är det fan frireligiösa människor alltså. Jag har blivit så illa behandlad av dem så att jag skreder inte mina ord. Och jag tror det är för att antingen att de församlingarna drar till sig en viss typ av människor som redan från början har svårt med empati liksom. Eller så är det det här med att om man lägger all sin kärlek till Gud och församlingen, så har man inte kapaciteten att älska människor. Liksom. Så känns det. Jag är redan utsatt. Det är alla möjliga frireligiösa. Jag har jobbat på fel ställen där det finns väldigt mycket frireligiösa töntar som har gett sig på mig, för de som sagt, de anställer varandra, de slåss mot oss otrogna, de går över lik liksom, bara för att få in stålar till kyrkan sin liksom. Så ja, nu fick jag det också. Så det är inte bara hundar och katter som gör att svenskar är tomma i hjärtat, utan det är även den här frireligiösa grejen. Jag vet inte vilket som kommer först. Om det är så att svenskar har inte socialiserats med människor och är väldigt narcissistiska, så att de dras till den här frireligiösa settingen, eller om det är så att i den här frireligiösa settingen så skapas det narcissister. I don't know. Men det första vi kan göra för att öka empatin i Sverige, sluta lägga den på hundar och katter. Och den andra är observera hur frireligiösa människor beter sig liksom. För de är inte okej. Guds barn. They have a bad reputation liksom. Och ni behöver inte komma på mig nu liksom, ni har jagat mig redan i flera år. Jag liksom, jag gör så här till jag.